tar du kilo. Det återgår. Okej, prova det först. Så att det inte hamnar så från det här läget. Men när jag startar så ger armen framåt. Och så sänker jag och så flyttar jag som på mig. Så handen upp. Så där så griper om du håller ut handen. Så om man står det här så spring inte bara in utan använd det benet. Så från det, så här går ner. Och sen kommer man så här. Andra sidan. Så en. Så. Du håller rätt på. Partnern griper, så flyttar åt sidan. Och sen så får partnern där. Men det var det. Okej. Ja då. Så från det läget så kom. Så när ni står så, och partnern håller stadigt. Håller du stadigt? Okej, så flyttar kroppen. Så. Och sen flyttar armen. Okej, rör det. Flyttar armen, så är just det precis. Så på hans lår. Precis. Så den som står försöker bara flytta sidan. Så enkelt. Så när han slår, så bara flyttar ur vägen så. Så fasta inte armarna utan från det här läget så. Så inte så snabbt. Så från det här läget här. Så flytta först. Och sen kasta ner här. Så först flytta ur vägen. Och sen. Så flytta ur vägen och sen flytta. Så de två vi gjorde. Så flytta lätt. Och sen använd benet. Och armen går över. Så den vägen. Och så ser den som är framför. För den som är framför är viktig i hela läget. Du kan se avstötning. Så det är framåt med. Inte så direkt. Utan. Oj, förlåt. Så från det här läget, så fram och så fram. Okej, det kan jag göra. Så hitta direkt till det läget. Så här. Så från det här läget. Så hitta direkt och knick. Så får du kontakt. Och sen från det här läget så måste den komma loss. Så det är och då har han kontakt. Så kan han kasta nästa gång. Så även när ni gör statiskt. Här, så hitta en. Så hitta en. Så hitta en. Och så kasta. Så en. Som om det fanns. Men lite grann hur man tar dem håller stadigt. Nej, så om jag försöker ta loss den här så sitter den fast. Så jag behöver göra, den här är still och så använder jag höften. Så, men om den här rör sig då gungar allting. Så den är framåt och sen rör sig. Men rör jag armen då får jag den effekten. Så det är höften. Och det här ska jag då kunna göra här och sen här. Håll i den. Men så fort jag försöker dra den så fastnar den i den. Så. Prova den. Ja.
Så då tar jag direkt. Så när kommer ni så igen? Och så. Okej? Så, och så. Så dra inte, belasta inte handen. Det är ingen rund rörelse. Ja, så ger dig glada. Ja, så kom. Så ger rum. Så här. Jag vet inte riktigt vad jag säger. Det blir samma rörelse här. Faller framåt. Så här så faller man framåt och så. Ja, inte på den här sidan. Så, men dra inte partnern. Ge partnern stöd och komma runt. Så är det. Joho. Det kommer på YouTube också. Du kan märka på vägen. Oj, det fanns ingenting. Jag släpper den. Men rörelsen blir där armen går in, samlar ihop partnern och så blir det en cirkel. Så det är en stor cirkel. Så det blir så. Och så var försiktiga så ni inte belastar armarna. Så bryt inte så, utan tänk med hela kroppen. Okej, som är här och så stannar det här. Om jag försöker bryta mig in här, det blir väldigt hårt på armarna. Och det fastnar. Så samla ihop alltihopa och så flytta kroppen. Så det är mer den rörelsen. Sen om jag börjar vika, då roterar jag. Så istället så kliver jag in. Så använder kroppen för att... Så samla ihop honom och så kliver jag in. Och så kliver jag in. Så blir det inte så mycket så här. Så då flyttar ni in och så in. Och så kliver vi in. Så 1, 2, 3. 1, 2, 3. Så det är mer punkter. Men i det så finns cirkeln. Så 1, 2. När vi drar här innan så mer. För att ge honom en behaglig rörelse. 1, 2. Och cirkeln.